Imorgon är det sista dagen för att söka gymnasium och samtidigt så visar statistik som Rapport har tagit fram att betygen för niondeklassare blir lägre i hela landet. Och allra mest sjunker betygen i de invandrartäta områdena. Den största delen i Vårby skolor är utlandsfödda. Av våra 200 elever på högstadiet så har 10 svensk bakgrund. Resten är från annat ursprung. En vanlig klass i Vårbyskolan söder om Stockholm. Barn från många länder, men just här ingen med enbart svenskfödda föräldrar. Det är en ökad segregering i den svenska skolan. Bor du i en stadsdel så kan det vara väldigt, väldigt dåliga resultat. Bor du i en annan stadsdel så kan det vara jättebra resultat. I en speciell undersökning har Statistiska centralbyrån under 10 år följt utvecklingen i skolorna i 38 invandrartäta stadsdelar och förorter i hela Sverige. Många har hoppats på positiva siffror, men nu visade det sig att det är tvärtom. 1998 kom 76% av eleverna in på gymnasiet. 2008 bara 69. En minskning med 7 procentenheter. En orsak är att det kommer så många nyanlända. En annan är att duktiga elever, både med svensk och invandrarbakgrund, söker sig till andra skolor. Hur viktigt är det att ha kvar de eleverna som är duktiga här i skolan för de andra skolorna? Det är jätteviktigt. Har man en studievana så blir det en studiero i klassrummet. Andra elever dras fram av de som är vana att studera. Så att det är otroligt viktigt att ha studievana elever i klassrummen. Så det är lite med sorg när du ser elever som är duktiga försvinna härifrån? Jättestor sorg. För de är en draghjälp till oss pedagoger. Så man kan, då ska man inte stanna där man är. Så man går vidare så får en bättre. Och då vill du gå i en annan klass nu för att kunna få ännu bättre betyg? Ännu bättre betyg, ja. Vad vill du bli då sen? Undersköterska. Undersköterska? Ja. Vad tycker du om det, att det är så segregerat? Jag känner mig hemma sådär. Gör det? Ja. Det funkar bra. Det funkar bra. Men till exempel om det var så här tvärt emot att det var typ 1-2 invandrare i en skola, i en svensk skola, så anpassar man sig efter dem. Alltså jag skulle föredra att jag var ensam invandrare. Okej. Okay. Alltså för man lär sig bättre då, alltså språk. Problemet med segregering i skolan är störst i de invandrartäta förorterna, men finns i hela Sverige. Duktiga elever söker sig till vissa skolor med högre krav. Sämre elever blir kvar. Samtidigt blir betygen sämre. 1998 kom 91% av alla elever in på gymnasiet. 2008 88%. Det svenska systemet lyfter fram som ett exempel på hur bra en sammanhållen skola fungerade med alltså elever från olika håll och med olika bakgrund och med olika prestationer. De svaga eleverna hjälptes av de bättre eleverna. Nu har vi sett att det finns starka tendenser i motsatt riktning, alltså att vi delar upp eleverna. Det leder också till sämre studieresultat. Många av våra elever har redan givit upp. Det är ingen idé. Jag kommer i alla fall inte få något jobb. Skolorna i sig kan inte föra den här kampen, utan det är ett större samhällsansvar. Hur vill vi ha det i Sverige? Finns det något som pekar åt att det sker en förändring där? Nej, inte vad jag kan se.